Ja, mina damer och herrar, klockan är 15.30 och det är utsatt tid för det här seminariet som kommer att handla om 100% fossilfritt idag och vad sker imorgon. Och då kan man undra lite grann, 100% fossilfritt, räcker det, står det här uppe? Vad räcker inte med det, kan man undra? Ska det vara 110% fossilfritt, eller hur gör man det? Det är lite hemligheter bakom det här seminariet och vi ska försöka bena ut de frågorna lite grann. Jag heter Gunnar Wrede och jag ska moderera detta samtal och denna presentation. Jag är ekonomijournalist och frilans nu. Jag har jobbat på Dagens Industri väldigt många år tidigare. Till att börja med kan man ju säga, vi satt och fika här innan seminariet och det var en som bjöd på detta fina säg. Thomas Eneroth, infrastrukturminister, har sagt att vi ska göra Sverige till en världsutställning för fossilfria transporter. Och då satt vi och sa, ja, det låter ju jättebra, men varför låter det stanna vid transporter? Kan vi inte vara en världsutställning för fossilfri energi överlag? Och där har vi Lund och regionen kring Lund och Malmö som ett fantastiskt innovativt landskap i detta. Och det här ska det handla om. Därför att Kraftringen, som är vår värd för det här seminariet, har mycket spännande saker på gång. Och de har gjort väldigt mycket intressanta saker. Därför ska jag inte bli mer långrandig just nu själv här på scenen, utan jag ska välkomna Helena Tillborg upp på scenen. Hon är chef för affärs- och verksamhetsutveckling på Kraftringen. Hej! Hej. Kan man få en liten applåd i salongen för henne? Tack. Underbart! Tack! Ni som tittar på nätet, det är faktiskt folk här. Det är torsdag. Jag hoppas att ni inte har avlidit av överdoser av information och politik och rosévin. Men vi är pigga och glada, eller hur? Jajamän, jajamän. Mm. Helena, du är chef för affärs- och verksamhetsutveckling på Kraftringen. Ja. Och vad är då Kraftringen för den som till äventyrs inte skulle veta det? Ja, Kraftringen är ett av Sveriges största regionala energibolag. Vi finns i Lund och ägs av Lunds kommun tillsammans med grannkommunerna Hörby, Lomma och Eslöv. Vi erbjuder våra kunder lösningar inom värme, kyla, el. Men också när kunden vill vara med och vara energiproducent. Mobilitet, smart energianvändning. Mm. Vi har ungefär 500, drygt 500 medarbetare. Just det. Och det ni säljer till era kunder är fjärrvärme och el. Ja, som jag sa, vi erbjuder värme, kyla och el. Värme, kyla och el. Lite annat också, och gas. Och ja. Okej. Och nu vill ni påstå det här lite... vad säger man på svenska? Det heter bold, ett bold uttalande på engelska i alla fall. Ja. Att ni är 100% fossilfria. Ja. Är det verkligen så? Ja, när det gäller vår värmeproduktion så är det så. Vi producerar 100% fossilfritt och det är vi jätteglada för. Vi hör ju ganska mycket olika årtal här, 2025 och 2045 och allt vad det är. Men vi är alltså fossilfria idag när det gäller vår värmeproduktion. Och dessutom så erbjuder vi våra privatkunder, ser vi till att de får förnybar el och vi, våra gaskunder köper vi in biogas till. Så att, ja, det är i alla fall en fin milstolpe tycker vi. Vad är grejen med det då? Att vara 100% fossilfri? Jag menar just 100%, räcker inte med 98? Ja, vi tycker man kan göra så att det är good enough så att säga. Ja, nej, men det är inte så svårt att bli 100% när man väl har bestämt sig. Så att, är det så? Vi tycker, ja, det är uppenbarligen så. Uppenbarligen ja. Så. Ha, har det varit stora investeringar kring detta och hur åstadkommer ni det här? Vad är det ni, hur ser värmeproduktionen ut? Ja, vi har, man kan säga så här att historiskt det började med ett beslut som vi tog 2012 och det var egentligen en av våra viktiga kunder, Region Skåne, som hade ett mål att bli fossilbränslefria 2020. Och då skrev vi en avsiktsförklaring tillsammans med dem att vi skulle hjälpa dem att nå det här målet genom att leverera värme som var fossilbränslefri. Och det här underlättades av att vi hade tagit ett beslut redan tidigare om att bygga själva en kraftvärmeproduktion för värme och el som skulle vara då biobränsle eldad.
Så att vi har då genom, tack vare det och också att vi i våra mindre anläggningar har bytt ut bränslet till förnybart då. Antingen flis, träflis och returträ eller biogas och bioolja då när det är spets som behövs, så har vi lyckats med detta. Okej. Redan alltså 2 år innan, ja. 2020, så att, det vill jag ju poängtera. Ja. Ni ägs av kommuner och ni Region Skåne, sa du, är en stor kund. Region Skåne är en av våra kunder, ja. Precis. Det är offentlig miljö och det luktar regionpolitik detta, att man ska, att man ska ha fossilfri energi som ni ställer upp på då. Ja. Men om man tittar på Kraftringen som ett kommersiellt företag. Absolut. Är det också i det perspektivet värt att vara 100% fossilfri? Ja, det här är ju ett vägval att bli fossilfri och använda förnybar energi. Det är ju ett vägval som alla behöver komma till förr eller senare för att vi ska kunna nå en hållbar utveckling. Så att vi har ju tagit den här chansen och haft den här möjligheten att driva de här frågorna ganska hårt och ambitiöst. Och uppenbarligen så har det skapat värde för våra kunder som ju gillar det här, för våra ägare, som där vi hjälper våra ägare då, våra ägarkommuner, att nå det här målet. Och också vill jag nog påstå en stolthet och ett engagemang hos våra medarbetare. Det är ju tack vare det här tydliga målet som vi har satt, en committad ledning, men också då engagerade och uppfinningsrika medarbetare som vi har lyckats med detta. Och det ger ju oss också en trovärdighet. Vi säger ju att vi ska leverera långsiktigt hållbara energilösningar. Det är hela vår affärsidé och vår vision. Så att det hade inte varit trovärdigt om vi inte hade lyckats med det här. Om du lägger handen på hjärtat och tittar på de kunder ni har. Ni har stora kunder, stora företag, kommuner, landsting. Och så ska jag erkänna att jag också är kund. Jag har er fjärrvärme där jag bor. Ja. Och är det kommersiellt gångbart även mot privatmarknaden? Att det här argumentet? Ja. Det är också lite dyrare. Man får ju betala lite för detta. Rimligen, va? Ja, du får ju betala för all energi och vi gör ju en vinst, så att det är definitivt kommersiellt gångbart. Mm, och vad är alternativet, brukar jag alltid fråga. Ja. Vad hade du varit beredd att betala för? Om du frågar mig så skulle det vara en stor investering att ha en annan värmekälla, kan jag säga. All right. Nu är det ju då frågan här, vad är nästa steg? Ja. Ja, och jag tänker nu, ni har ett fjärrvärmenät som är ett fysiskt slutet system. Så hur tar vi det här vidare ut i världen? Och där, det låter lite som en gåta för mig, så den kastar jag över till dig. Ja, dels vill jag ju säga att det här är ju, det finns ju många nästa steg på detta. Både för oss som energiföretag, det här är ju inte tillräckligt. Vi har ju fortfarande utmaningar när det gäller att nå hållbarhetsmålen och hållbara energilösningar. Dels måste vi jobba internt, för internt är vi inte fossilbränslefria än. Vi har till exempel transporter som många andra, där vi fortfarande använder fossil energi och så vidare. Vi är också en del av ett samhälle där vi jobbar tillsammans med andra då för att, jag menar, eliminera fossilbränsleanvändningen i plast och så vidare. Vi behöver också titta på andra saker, andra aspekter av hållbarhet, med resurseffektivisering och använda rätt värme på rätt plats, eller rätt energi på rätt plats, det vill säga värme till uppvärmning. Och det är ju ett av skälen till att vi nu bygger ett nät för att ta tillvara på restvärmen från bland annat de här forskningsanläggningarna som vi har i Lund, Max 4 och ESS, där vi bygger ett lågtemperatur fjärrvärmenät för att vara resurseffektiva och ta tillvara på det. Kan vi uppehålla oss lite vid det? Ja. Det här är ju anläggningar som förbrukar mycket energi, men som också avger mycket. Precis, det är spillvärme då. Ja, just det. Just det. Och det tar ni hand om? Ja, det tar vi hand om redan idag. Max 4, som är en synkrotonljusanläggning där det pågår forskning, där tar vi den fjärrvärmen och matar ut på vårt, så att säga, vanliga fjärrvärmenät idag. Men där håller vi på och bygger då, för den stadsdelen, för er som inte känner till Brunnshög i Lund, där det ska bo 40 000 människor, bo och arbeta. Där vi kommer att värma upp bostäderna med den här restvärmen. Så att vi kommer att bygga ett särskilt nät, lite enklare, därför att det är lägre temperatur, lägre tryck, som gör att det blir lite billigare, och värma bostäderna som finns där med den här värmen.
Är det detta som ni kallar nästa generations smarta fjärrvärmenät? Det är en aspekt av det. Ja. Sen så måste vi också jobba med att utveckla fjärrvärme, både när det gäller temperatur men också när det gäller hur vi kan styra och reglera så att vi får optimal energianvändning med inte minst digital teknik. Mätna, övervaka. Okej, men då börjar vi toucha det här med delningsekonomi, känner jag. Ja. Alltså, nu kommer ju värmen från de här stora anläggningarna. Ja, ja. Vi har också allt fler solceller på tak på privatvillor och så vidare. Ja. Är inte det här en konkurrens? Alltså, sätter du ert perspektiv? Nej, ni tillverkar ju en produkt som ni vill sälja och så kommer det andra som tillverkar samma produkt. Ja, nej, men vi är ju kanske inte energitillverkare utan vi är energibolag som levererar energilösningar. Så att vi ser ju hur hela energisektorn går från att vara den här producenten till att vara mycket mer distributör och hjälpa till att förmedla det här med vår kompetens inom energi. Hur kan vi hjälpa våra kunder och just för att se till att det här verkligen kan komma till nytta på bästa sätt. Så att vi ser inte det som en konkurrens utan en jättespännande möjlighet att jobba vidare med vår verksamhet. All right. Ja, men då har vi fått lite grepp om Kraftringen, vad ni gör och vad ni kommer ifrån och lite vad ni vill. Nu ska vi ta upp två politiker på scenen och det är Björn Abelsson som är ordförande i byggnadsnämnden i Lund, socialdemokrat, och Emma Berginger, kommunalråd Lund, Miljöpartiet. Välkomna! Får de också en applåd? Tack så mycket. Härligt. Välkomna på scenen. Tack så mycket. Är ni pigga och glada? Har ni varit här hela veckan? Ja, sen i söndags. Ja. Så nu börjar det gå mot slutet här, men vi har ju fortfarande lite energi kvar. Ja, det är underbart att höra. Härligt att höra. Jag tror inte jag har ljudet på. Jo, det har jag. Nu kommer. Jag fick plötsligt extra energi av att familjen kom ner. Men det... Ja, härligt. Härligt. Nu är Lunds kommun en ägare av Kraftringen. Vad betyder det för Lunds kommun att ha ett sådant energibolag i portföljen? Eller hur jag ska uttrycka det? Emma, du tar nästa. Det är ett väldigt viktigt samarbete för oss för att kunna genomföra våra målsättningar med att minska vår klimatpåverkan. Och vi ser ju Kraftringen som den aktör som just står för den här affärsmässiga samhällsnyttan som ni själva brukar prata om och som kan bidra och hjälpa oss att nå våra målsättningar. Men du har säkert fler perspektiv, Björn. Ja, du tog mina. Men vi kan väl lugnt sagt säga att vi är oerhört stolta över Kraftringen. Och vi ser dem, vi har ju sagt om Brunnshög som ni nämnde, en stadsdel av Trelleborgs storlek. 40 000 människor som ska bo och verka där. Att det ska vara en miljöledande stadsdel i Europa. Och egentligen föregångare i världen vad det gäller smarta lösningar ur klimat- och miljösynpunkt. Och där är Kraftringen för oss en förutsättning. Och vi hoppas ju att Kraftringen ska vara ännu viktigare för oss framöver. För det är ju inte slutet utan det här är början på ett bra miljöarbete. Har ni, ni sitter ju i samma regering, höll jag på att säga. Styre tror jag vi säger på kameran. Ja, men precis. Har ni samma syn, båda två, på er roll som ägare i Kraftringen och hur mycket de ska investera i den här typen? Nu är de 100% fossilfria, har investerat mycket i det, respektive hur mycket cash ni vill ha in. För min del så är... Det är klart att Kraftringen ska agera på affärsmässiga principer och på det viset också leverera en avkastning. Men huvudnyttan för oss som kommun med att ha Kraftringen det är ju just det här samhällsnyttan i övrigt. Så att, jag är väldigt glad att ni har investerat så mycket som ni har gjort i Örtoftaverket till exempel. Men jag ser ju att det finns fortsatta investeringsbehov bland annat till exempel i utbyggnad av fjärrvärmenätet. Och jag kan hålla med. Och framförallt när vi pratar utbyggnad av fjärrvärmenät. Vi har haft ett framgångsrikt utbyggnad till Dalby, en av våra viktiga tätorter i Lunds kommun, det här året. Vi förväntar oss att se fortsatta utbyggnad till övriga tätorter där man fortfarande inte har den här möjligheten att leva klimatneutralt, leva fossilfritt så att säga, med bra fjärrvärmelösning. Jag återkommer till den fråga jag ställde till dig, till er. Fjärrvärme är ett slutet system och man får ju dessutom inte konkurrera med fjärrvärme i andra kommuner enligt regelverket. Hur tänker ni där?
Hur tar vi det här vidare ut i världen? Ja, vad det gäller fjärrvärmen så blir vi ju, ser vi oss snarare som att vi ska vara en föregångare på att visa att det är ett grundenergi för våra hushåll men också för våra verksamheter. Och att det är någonting vi har att erbjuda också. Att det inte bara är för Lunds universitet och för närheten med Ideon och ESS som Max 4 man placerar sin verksamhet i Lund, utan det faktiskt är också för att man kan vara en klimatneutral verksamhet från början. Och sen förväntar vi oss att kraftringen ska fortsätta utveckla sig. De är ju väldigt aktiva i Future by Lund. Det är innovationsarbete vi har med kraftringen, Lunds kommun, Lunds universitet, Vinnova med flera. Att försöka hitta nya sätt att hjälpa sina kunder helt sonika att bli klimatsmartare och spara på energi också. Men också att producera energi lokalt till exempel. Du kan få berätta mer om Future by Lund alldeles strax, men har du något mer du tänker på här? Jag tänker att er affärsverksamhet är ju inte bara fjärrvärmen utan det är också el till exempel. Och här har vi ju en viktig omställningsresa att göra, att se till att våra kunder väljer en fossilfri lösning men att också, det kanske är det som bara erbjuds i framtiden. Så här ser jag en stor utvecklingspotential också. Spännande. Ja, vad är Future by Lund? Om det alla här vet kanske exakt vad det är. Det är en innovationsplattform som syftar till att egentligen skapa möjligheter för innovation när det gäller hållbarhet. Man har ett antal olika områden som man arbetar med. Moving things and people, human-centric light, makers and sharing, future living and spaces, digital humans och innovation management. Och inom det här har vi ju bland annat arbetat med smarta offentliga miljöer, men vi har också arbetat med elväg och det vill nog Björn berätta lite mer om. Nej, men och det man kan säga här är ju att här går ju aktörer som kraftringen in, men även aktörer som inte har sin bas i Lund. Jag menar Schneider Electric är som ett exempel. Akademiska Hus som ju har en viktig bas i Lund i och med att de äger universitetets fastigheter och mark. Och ett stort antal andra aktörer som går in med en baktanke. De ska hjälpa till att utveckla nya affärsidéer också. Som man kan sälja men som också är miljösmarta och ger lösningar som då vi kanske från början efterfrågar. Eller vårt bostadsföretag efterfrågar. Och som vi kan utveckla tillsammans. Ett exempel på det är Biocentric Light. Allt ska inte bli på engelska, jag lovar. Men hur man på ett äldreboende i Lund tar fram belysning som är mer anpassat efter dygnsvariationen. Det vill säga det är lite visst ljus på morgonen, det är mest ljus mitt på dagen och så tonas belysningen ner på kvällen. Det kombinerat med att spara lite på belysningen på ett bra sätt gör att man dels på människor får äldre som lever ett naturligare liv som mår lite bättre och att de anpassar sig till dygnets timmar på ett annat sätt. Och man ser att de boende på Mårtenslund i det här fallet mår redan bättre tack vare det projektet. Så det här med att vara klimatsmart, vara miljösmart kan gå hand i hand med att faktiskt också få öka livskvalitet. Ja, det låter jättebra. Nu ska ni få frågan som, om ni kan svara på den fullödigt så kommer ni få pris av någon, säkert. Därför att den är inte lätt. Frågan är, hur ställer vi om då städer, regioner och landet till förnybar energi på ett effektivt sätt? Det är inte någon liten fråga, men jag tänker så här, vi behöver ha en förnyelsebar produktion av energi, oavsett om det är värme eller om det är el. Det måste vi sikta mot. Och då tänker jag, vad kan kraftringen göra? Till exempel så har vi, kraftringen har ju tagit fram en solpotentialkarta för Lund, där man visar på vilka tak där det är möjligt att sätta upp solceller. Och jag ser egentligen alla de här taken som inte har solceller idag, det är ju en stor förlust. Här lyser solen på taken och så blir det ingen energi. Här finns det mer att göra. Jag tänker att kraftringen skulle kunna ta tag i det här med energieffektivisering som är också ett väldigt viktigt område som vi måste arbeta med om våra resurser ska gå ihop sig. Och sen så mobilitet, transportsektorn, det här har vi har den största utmaningen att ställa om samhället egentligen. Där kan också kraftringen vara en viktig aktör och möjliggöra av en omställning. Vill du gärna replikera på det? Ja, eller bara stämma in. Vi jobbar ju med de här delarna och
När det gäller energieffektivisering så erbjuder vi det. Vi ser också där vilka möjligheter vi har att utvecklas. Förnybar energi, sol och mobilitet. Självklart nya affärsområden för oss som vi är med tillsammans med andra och utvecklar. Så att samarbete är ju mitt svar på den frågan som du hade där, hur det ska gå till. Ja. Mm. Det känns ju också tryggt att i Future by Lund ha med Kraftringen, för där jobbar vi också mycket med det som jag tror att flera tidigare seminarier, både här och i övrigt i Almedalen, har handlat om Internet of Things. Det vill säga, i grunden, hur gör vi ett bekvämt samhälle för våra invånare där vi kan använda tekniken till att bli smartare, bli miljö- och klimatvänligare. Och där det är lätt, om vi gör det fel från början, att vi gör av med en massa energi. Vårt Netflix-användande är ju inte alltid så positivt ur miljösynpunkt och det kräver väldigt massa energi. Men tänker vi rätt från början, och det gör vi ifall vi har energibolaget med oss som kan de här frågorna också, då gör vi bättre förutsättningar att vara smarta även ur energisynpunkt. Ja, men där måste jag haka på, för att det som vi precis har startat nu, det är ett datacenter i våra gamla produktionsanläggningar. För vi ser samtidigt att värmeproduktionen som vi själva behöver stå för minskar, därför att dels energieffektiviserar vi, dels ser vi att det blir massa restvärme från olika håll vi kan ta tillvara. Så att de här Netflix, nu vet jag inte exakt, men det är i alla fall att använda den här restvärmen från de här serverhallarna är ju en möjlighet för oss också där. Ja. Emma, du kandiderar till riksdagen. Mm. Lycka till. Tack så mycket. Om du blir vald, vad tänker du ta med dig härifrån och driva på nationell plan? Ja, en sån sak är ju att vi har ju i energiöverenskommelsen ett mål om att vi ska ha 100% förnyelsebar elproduktion. Men för Miljöpartiets del så vill vi se en 100% förnyelsebar energiproduktion på totalen. Mm. Och jag kommer verkligen fokusera på det här med transporterna som jag ser som en av de största utmaningarna. Och där tänker jag till exempel att en sån fråga som biogas, som är väldigt viktig för Skåne, en viktig fråga som jag kommer att ta med mig. Och se till att det finns långsiktiga förutsättningar för en biogasproduktion. Där har ju Kraftringen också haft en utmaning där man har haft en tanke kring att man skulle investera i biogas, men det har inte blivit av på grund av att regelverket är som det är. Yeah. Ja, ja. Nej, vi ser ju gärna att Emma tar med sig i sitt riksdagsarbete de föredömen vi har från Lund. Det vågar jag bjuda på även som socialdemokrat och konstatera, för vi har mycket att vara stolta över och mycket som vi känner kan bara bidra till hur man jobbar nationellt. Jag vet att ni sedan ska prata om ett av de andra riktiga intressanta projekten inom Future by Lund, men också inom Kraftringens samarbete, Elon Road. Ja. Och det vill säga hur vi verkligen kan se till att få klimatneutrala transporter. För det är ju den stora utmaningen. När jag var aktiv för 20 år sedan i mitt politiska ungdomsbund och vi försökte titta, ja, men hur ska göra våra egna uträkningar och trycka på vårt eget moderparti så att säga. Hur gör vi Sverige klimatneutralt? Då var ju transporterna den stora utmaningen, och här känner jag att vi är på god väg, både via att nätiga laddstationer, både genom att jag utgår från att Kraftringen kommer att vara med när vi så småningom elektrifierar Lunds busssystem, och att Elon Road inte minst. Mm. Ja, men det är ju det som är så roligt med att vara ett energibolag idag. Ja. Därför att vi ser ju hur de här olika delarna växer ihop, att transportsektorn, byggsektorn, allting det här liksom blir mer och mer integrerat, och det är där vi känner att vi har en jätteviktig roll att vara med i det också. Transportsektorn är en stor utmaning, och vi kommer tillbaka till Elon Road. Det är Dan Cetrius här som kommer att komma upp på scenen om en stund. Men vi har ju hus också. De förbrukar mycket energi och kan tillverka energi dessutom. Och Björn, du är ordförande i byggnadsnämnden i Lund. Hur jobbar du där? Ställer du några särskilda krav på byggherrar och byggare? Så nu måste ni ha detta och detta energisystem för att få bygga här och här. Eller hur ser det ut? Vi är väldigt tydliga. Vi har ju för Brunnshög som jag har talat om, och som är vår snabbt växande stadsdel nu, så har vi ju grundförutsättningen att man ska ligga långt fram på miljöområdet.
Och vi är ju, ibland anklagas vi i Lund lite för att vi tävlar mycket i våra markanvisningar. Men det handlar ju också om att vi förväntar oss, vi ställer höga krav helt sonika på de aktörer som kommer in i Lund och bygger. Sen kan vi väl konstatera att vi var en av de kommuner som tyckte det var bra att kunna ställa särkrav, så kallade särkrav, när vi sålde mark. Och det kan vi inte längre, men vi försöker att på bästa sätt via rådgivning, via tävlingar och via att konstatera just att nu etablerar ni er på Brunnsväg, då är det inte, då kan det inte vara slarviga lösningar, utan då är det att vara top notch som gäller. Mm. Nej, men det är ju som Björn säger, att vi har ju inte möjlighet att ställa särkrav idag. Det valde den förra regeringen att plocka bort. Så att det verktyg som vi har att arbeta med är tävlingar, markanvisningstävlingar. Som ordförande i tekniska nämnden som då har hand om mark och exploatering, så försöker vi få in den här typen av parametrar där vi mäter olika byggaktörer mot varandra så att de presterar på sitt allra bästa när det gäller miljö och framförallt energieffektivitet. Vill du också säga någonting? Nej. Eller, nej, du bara tittar på mig. Du, jag tänkte göra detta till en brygga naturligtvis till nästa paneldeltagare som ju håller på med hus. Ganska mycket, och infrastruktur en del. Och det är Åse Togerö som kommer från Skanska. Välkommen upp på scenen. Tackar. Under tackar. En applåd. Är du? Tack. Välkommen på scenen, Åse. Tack du så mycket. Du är utvecklingschef för hållbar affärsutveckling. Ja, det stämmer på Skanska, bra det. Sverige. Ja, precis. Det största Skanska-bolaget, ja. Mm. Ja, ja, men precis. Du kom in här lite som kund, i ett kundperspektiv tänkte vi egentligen. Men så tänkte vi lite på saken och så där. Är ni en kund egentligen till kraftringen? Eller hur ser du på det förhållandet? Ja, så det skulle man kunna säga att när vi har en verksamhet igång, att vi projektutvecklar någonting inom Lunds kommun, då blir det ju en naturlig situation för oss att fråga oss hur vi ska försörja de här byggnaderna med energi. Och det, i det fallet blir vi en slags kund, något också av förmedlare kanske till vår slutkund. Och ombud, eller hur vi ska uttrycka just det. Det. För när ni väl bygger ett hus och sen säljer det, så är det inte ni som betalar elen eller värmen. Så att säga. Men ni ställer men det ändå... är ju ändå så att i ett projektutvecklingsperspektiv så tar vi ju ett jättebrett perspektiv. Mm. Det är länge sedan vi var den där generalentreprenaden som bara bygger på någon annans tankar och idéer. Utan det är ju väldigt ofta ganska själva som för fram gröna idéer och idéer runt energifrågor. Mm. Nu har jag frågat politikerna här lite om hur de resonerar kring vilka krav de vill ställa och inte kan ställa och hur man förhåller sig till det. Har du några reflektioner när du lyssnar på vad de säger? Absolut. Det här är ju jätteviktiga frågor för oss. Vi förhåller oss till hur många kommuner som helst i Sverige som ofta faktiskt hanterar frågan ganska på olika sätt. Där jag är ju väldigt förtjust i varianten med markanvisningstävlan. Tycker att det är ett utmärkt sätt att i alla fall när kommunen har egen mark som man rår över kunna ställa höga krav. Och just inte kanske alltid ställa krav utan göra det mer öppet till en öppen tävlan. Och för vår del så har jag många exempel på att det har i vissa kommuner då lett till att vi har kanske presterat riktigt på toppnivå inom grönt byggande, och det är kanske delvis då eller väldigt mycket på grund av markanvisningstävlan. Så ibland ger det, så att säga, hamnar man på en kravdiskussion, då är det liksom någon slags marknadsprincip som råder så att man lägger sig kanske precis strax över kravet. Men gör man en tävling, då kan man ofta komma mycket, mycket längre. Så ur mitt perspektiv så är det en viktig fråga att vi åker till och med runt då. Jag var inbjuden av klimatkommunerna där ni är en viktig deltagare och pratade just om det här med incitament i byggandet och fick ganska mycket medhåll från många kommuner om att incitament som gör att man premierar ett riktigt, riktigt hållbart byggande, inte bara så där lite lagom mässigt utan rejält. Det är ett väldigt viktigt sätt framöver. Du jobbar ju nationellt över hela Sverige. Ja, det stämmer. Skulle du våga dig på att recensera Lunds kommun och kraftringen? Hur är de att jobba med? Det blir ju jättetokigt, men jag kan göra det i alla fall. För att, det är väl skoj kanske.
Jag måste säga att det är klart att det är fantastiskt. Vilken utveckling. Så vi börjar här då. Det är ju underbart att höra om 100% fossilfritt. Men då kan jag ju passa på med lilla passningen tillbaka att när vi från ett ganska perspektiv pratar om vad vi vill uppnå 2045, då är det inte bara fossilfrihet, utan då är det stora begreppet klimatneutralitet vi pratar om. Och det betyder att vi även tittar på den klimatskuld som vi, när vi pratar om det, vi skapar när vi bygger någonting, när vi köper in någonting. Det finns ju en produktion av material som ger en klimatskuld oavsett om man är ett energibolag eller om man är ett byggbolag. Så har vi det med oss allihopa, den skulden. Några exempel från Skanska? Ja, jag kan ge ett exempel just ifrån kanske Lund där vi försöker förtvivlat få till nu ett kontor. Jag är inte säker på att det kommer lyckas. Jag står här och är lite på gränsen till om jag ska prata om det eller inte. Men nu gör jag det ändå, herregud. Det är lite skojigt ändå. Jag tycker det är kul som idé. Och det är ett klimatneutralt kontor. Där vi tänker oss att vi kommer att jobba med först och främst energieffektivisering, nästan självklarhet idag. Men vi tittar även då på klimateffektivisering, alltså att reducera den här klimatskulden ifrån betong etc. Och alla andra byggnadsmaterial. Vi tittar även på transportbiten, helt ur ett LCA-perspektiv. Och därefter så jobbar vi med förnybar energi för att täcka det här. Vi tittar även då på tillförseln av värme. Och där vi då menar att i fallet just i Lund så blir ju detta en väldigt låg belastning koldioxidmässigt med den värme vi skulle få till The Loop. The Loop är fortfarande bara ett idéprojekt, om ni undrar. Jag försöker förklara en princip hur man kan jobba med klimatneutralitet och få in väldigt goda värden då från just vad Lund så att säga bidrar med, om man säger så. Men även vad själva, att man kan med en byggnation då skapa en situation som ja, i stort sett är klimatpositiv till slut. Man lämnar ifrån sig förnybar energi ut på marknaden så att man har täckt sin skuld och ändå bidrar med något positivt. Var det lite krångligt nu eller? Var jag lite nördig? Nej, det var jag tyckte förlåt det var inte så intressant. Jag tyckte det var intressant. Kom du av dig kring recensionen? Ja, recensionen här med kommunen. Alltså, ni gör ju så mycket fantastiska bra grejer. Jag hängde inte riktigt med på alla de engelska sakerna ni pratar om där. Men det lät otroligt bra. Men det jag vet generellt sett, jag bor ju ändå i Malmö och hänger med i en hel del vad som händer i Lund. Det är att ni är ju en kommun med extremt mycket innovativa saker för er och ni har en vilja till samarbete. Det är mycket dialogform med andra, med branschen, med näringslivet och säkerligen även med kommuninvånarna. Och sånt tycker vi ju är fantastiskt bra. Så högt betyg åt Lund som kommun. Och vet ju även att ni är ett föredöme i klimatkommunsammanhang till exempel. Det kanske är orättvist. Var jag för snäll nu kanske? Jag är inne på att vässa det hela. Jag har en sak då i så fall. Ja. Jag menar, man har tagit de här stora anläggningarna i ESS och MaxLab och man tittar väldigt mycket på det positiva i den restvärmen hur man ska använda det. Och det är ju jättebra. Men faktiskt så är det ju så att de här anläggningarna kräver också extremt mycket el. Ja. Och där någonstans, det kommer att bli enorma toppar som kommer att belasta hårt. Och det ska vi också ta med i beräkningarna ur ett samhällsperspektiv. Så det var väl möjligen den lilla saken jag kunde komma på. Kommer det vara fossilfritt vid topparna? Nu är jag lite dålig på exakt hur de här anläggningarna köper in sin el här. Ja, men det är grunden har ju varit att de just ska köpa in fossilfri energi. Och det har ju varit en av motivationerna till att placera ESS i Sverige också. Till att rättfärdiga att man gör en sån energislukande anläggning. Sen är ju hela grundtanken med ESS att vi ska kunna utveckla nya material, nya smarta batterier, energiöverföringar som blir i princip inte tar någon energi vid transport. Och att vi på det sättet kommer att i världen och i Sverige kommer att återvinna detta många gånger om. De energitopparna det kräver. Absolut. Innan vi släpper in det exemplet på innovativt tänkande när det gäller energi och transport så ska vi försöka summera grundfrågan här. Och det är ju hur når vi ut till fler med hållbar energi? Det är det vi försöker besvara här på scenen.
Samarbete har du pratat om. Ja, och i absolut. Vilken form då? Hur vill du se att det samarbetet ska se ut? Ja, vi har ju massa sådana exempel på samarbete där vi måste samarbeta och vill samarbeta för att hitta de nya lösningarna som den här snabbt förändrade omvärlden kräver. Vi jobbar jättemycket med våra kunder, med partners, med innovationsföretag, med kommunen. För att tillsammans se vad blir de bästa lösningarna. Min kollega hon brukar prata om samskapande och det är precis det handlar om. För att vi måste förstå att när det gäller det nya hållbara energisystemet i den här förändrade digitaliserade världen så har ingen sitter på facit utan det måste vi lära oss när vi utvecklar tillsammans. Så att det är jätteviktigt. Mm. Ja. Men det handlar ju väldigt mycket om att det vi utvecklar också. I de fall som det är kommunala fördelar vi tar fram. Ja, men då är ju kommunerna på det sättet att det är ju helt tillåtet att sno av varandra så att säga. Det är inga affärshemligheter på det sättet utan vi är ju snarare glada ifall andra kopierar oss. Om vi tar solenergikartan över Lunds tak, ja, men det är ju någonting vi vill att andra ska konsumera eller kopiera. Men sen är det ju andra, om inom Future by Lund eller om Skanska i Lund hjälper till att komma fram med nya utvecklingar och idéer. Ja, då är det ju affärsidéer som de kan sälja och marknadsföra i andra delar av landet eller även utanför vårt land. Och då är det ju arbetstillfällen vi pratar om. Och de har vi gärna också, både i Lund och utanför. Jag tänker att det är viktigt att anta det här prosumer-perspektivet verkligen, att både fastigheter som det som Skanska bygger och enskilda solenergianläggningar på befintliga villatak, att alla kan egentligen vara med i den här omställningen. Alla kan vara med och bidra och att ta tillvara på det. Och sen så får man också arbeta mycket tror jag, med nya affärsmodeller för att hitta den här lönsamheten framöver. För det kan bli en utmaning såklart när vi arbetar både med energieffektivisering och energihushållning och hitta det där som ändå gör att det är lönsamt att fortsätta driva frågorna. Och har du något tips till detta? Hur vi når ut till fler? Eller är det bara nej, ni jobbar på som ni gör? Nej, jag kan säga att vi gör ju kanske delvis det ibland som träffar många kommuner. Kanske jag tar på mig för stor roll här, men jag menar att vi träffar många kommuner och vi försöker samla på oss goda exempel. Och Lund är i mångt och mycket ett gott exempel och vi tar gärna med oss det och förmedlar vidare till andra kommuner som inte alltid har kanske era resurser och möjligheter men som behöver lite tips och idéer. Men annars så har jag inte så mycket att komma med tror jag här utan det känns som att det är mycket Lunds kommun själva som ska stå för sina fina initiativ. Jag känner att vi börjar sno tid här från Elonråd. Men bra. Sista frågan och jättekort korta svar. Är det något medskick ni vill göra till någon part, vem det var vara månde, kring hindren för en positiv utveckling kring det här? Vad är det främsta hindret och är det något medskick till någon som man vill göra här? Ja, det är ju så fall att vi skulle bli nöjda och tycka att vi har nått målet så att säga. Och vi har ju alla här konstaterat att vi har mycket kvar att göra. För det gäller inte bara värmen, det gäller även elen och det gäller framförallt att göra det enkelt för kunderna att vara miljö- och klimatneutral. Jag har två medskick. Ett till kraftringen. Se möjligheter, inte hinder. Och håll i och håll ut så att man hittar de här kreativa lösningarna som ibland behövs när det uppstår problem. Och sen till Skanska, jättefint med spetsprojekt som är riktigt, riktigt miljösmarta. Men vi måste ju se till att allt som byggs är bra. Och då kanske även en kommun som inte har en jättestor konkurrens om byggaktörer också behöver ha förmågan att kunna ställa någon typ av krav eller att vi i alla fall får ett hållbart byggande. Så det är bra. Vilket jag absolut kan instämma i. Ja. Jag har ett medskick i så fall och det handlar ju om energilagring som är en väldigt viktig princip i en kommun som har mycket överskottsvärme. Så tycker jag att det här är någonting ni ska titta vidare på. Storskalig energilagring tror jag kommer framöver. Och jag tror att det skulle vara någonting som ytterligare höjer nivån i Lund. Spännande. Helena? Ja, jag hade något men jag glömde det. Så att vi kan ta... då ger vi en minut till Dan Cetreus från Elonråd. Välkommen upp scenen. Under applåd. Välkommen Dan. Tack. Du är då ett exempel på ett innovationssamarbete som sker i samarbete med Kraftringen. Ja.
om jag har förstått det hela rätt. Och nu ska du få beskriva Elon Road lite grann. Ja, man kan väl säga så här att jag är en hobbyuppfinnare och ville köpa en elbil men tyckte den var väldigt dyr och jag tyckte att man inte kunde köra så långt. Och när jag var liten så lekte jag med en bilbana och det var ju fantastiskt, man kunde köra runt rutt. Så jag började spåna på det och det som är häftigt här är att jag är gymnasieingenjör i botten, men jag skickade ett mejl till en professor på Lunds universitet. Och från det mejlet så har vi nu en 130 meter elväg där man alltså kan ladda elbilar medan man kör eller när man står still. Och den resan har fascinerat mig, för det hade jag inte räknat med. Hur lång tid har den resan tagit från det där första mejlet? 5 år. 5 år, ja. Ja. Så jag tänkte bara lite snabbt dra det tekniken här. Elon Road är en laddlösning, men det finns andra elvägar idag som ni säkert känner till, så har Siemens byggt trådar som överför plus och minus ner i en lastbil. Och Elways har byggt en elväg utanför Arlanda. De här finns redan på allmän väg. Dessutom håller ett franskt bolag som heter Alstom, som bygger tillsammans med Volvo. De har lagt plus och minus 2 skenor längs med markytan. Och de strömsätts 50 meter åt gången. Och det här kände inte jag till när jag började leka. Men en stor skillnad med vår lösning gentemot de andra lösningarna är att vi strömsätter bara 1 meter åt gången. Och det innebär att det bara är farligt under bilen. Det är aldrig farligt framför eller bakom bilen. Då kan man undra varför gör de andra inte det. De bygger främst på att man ska köra på motorvägar och stora riksvägar med elvägar. Och då är det okej att slå på spänning 50 meter. För att om du får en stöt 50 meter från ett fordon som rusar fram i 80 så är du påkörd strax därefter. Men när vi hade byggt det här så såg vi att ja, men då kan man ju stå still och ladda också. Det var faktiskt inte originaltanken, utan det bara blev... När man insåg att här är ju faktiskt en parkeringsladdgata också. Då började huvudet snurra och då kände vi att ja, men vi bygger för städer. De andra bygger för landsvägar och motorvägar. Så korta segment som slår på strömmen medan bilen kör. Och bilen talar också om vad den heter, så vi vet vilken bil det är, vi vet hur mycket energi den drar. Vår elväg går att limma på asfalten. Då sticker den upp lite. Och jag har provat att köra motorcykel i 80 km i timmen över den och det funkar. Men när det hamnar på motorväg så ska vi utveckla en nedsänkt variant. Avtagaren är väldigt platt, den är bara 2 cm tjock. Men den är utspridd under en bil. Om man fäller ner de här glidkontakterna, det är alltså konduktiv överföring vi pratar om. Och de tar upp strömmen från våra skenor upp i fordonet och där laddar man ett batteri som man sen kör vidare bort från elvägen. Så det är inte så att fordonet stannar om elvägen slutar fungera, utan man har alltid batteri ombord. Den fungerar för busshållplatser till exempel kan man ladda, eller vid taxistationer. De kör ju fram några meter när nya kunder kommer, de kan stå och ladda, de behöver inte gå ut och koppla sladd. Vi slipper laddstolpar. Bostadsgator i städer vill kanske inte heller ha laddstolpar. I en övergångsperiod har vi både bensinbilar och elbilar. Då behöver man inte bestämma var elbilarna ska stå och så får ingen annan stå där, utan då kan man parkera lite som man vill. Och när vi har tagit fram den nedsänkta varianten så är även elväg för de större motorvägarna och lastbilstransporter då. Och det fina som också var så här, det började bara som en galen idé, men ju mer man tänker på det och ju fler människor man umgås med och diskuterar saken, så ser man att ja, men nu har vi ju ett helt laddsystem, ett infrastruktursystem som fungerar för hela stadens alla typer av fordon. Det är bussar, det är lastbilar, det är servicebilar, kommunens servicebilar, taxibilar och sist kommer nog privatbilarna. De kommer avvakta tills det här är tillräckligt billigt att skruva på en avtagare. Men det blir ett demokratiskt laddsystem för elfordon. Sen kan inte min hjärna stanna där, utan jag börjar tänka att drönare, de kan också ladda. Då kan vi börja köra matpaket upp på hustak och hämta sopor. Hur som helst. Lunds kommun, här är bussnätet. Alla busslinjer passerar centrum. Och vi satsar nu på att bygga
en kilometer i Lund för att testa systemet. Men nästa steg skulle vara att elektrifiera centrum. Och det blir väldigt billigt, för eftersom alla bussar kör på samma gata så räcker det med ungefär 4 kilometer elväg för att alla 10 busslinjer ska ladda upp och kunna köra ända till ändhållplats, vända, köra tillbaks och så laddar de i centrum. Så det var väl ungefär det. Och vi fick 15 miljoner i bidrag av Energimyndigheten som Lunds universitet projektledde då, att vi fick bygga på kraftringens område ute i Örtofta en 130 meter lång testbana. Och här har ni min elbil som jag har skruvat på en avtagare och den kör alltså fram och tillbaks. Vi har kört ett år och kan ladda på elvägen. Tack! Det var en kort... Ja, men nu begriper vi ungefär hur det funkar. Yes. är det möjligt att sälja den här kommersiellt för er? Eller är det på ett teststadium och hur länge kommer det vara det i så fall? Ja, det här är första prototypen som ligger i Örtofta som vi har använt ett år. 2019, slutet på 2019 ska vi ha den på allmän väg och då ska alla tillstånd vara klara. Så 2020 tänker jag att då tar vi in beställningar. Och ni var inne på det här med hur tar man det vidare? Det hjälper inte så mycket om bara Lunds stad fixar det här, utan för mig är det viktigt att det faktiskt sker en minskning av koldioxidutsläpp i hela världen. Och därför så skulle man vilja växa så fort som möjligt och få ut det i Kina, Indien, i många länder. Det är liksom drömmen. Att skulle det faktiskt bli väldigt bra skillnad för dig också. Ja. Men och kraftringen, ja. Det här är, ni upplåter mark då, ja. Åt Elon, ja. Road och ja. Ja, hjälper dem på andra sätt. Ja, varför kan jag fråga? Ja, men det är ju, ja, det kanske är uppenbart svar, men jag frågar ändå. Nej, men vi lär oss ju på detta och i och med att det här är en ny infrastruktur, ny marknad som växer fram, så behöver vi vara med och lära oss hur och vad är våran roll i det och hur tjänar vi pengar på det? Finns det en möjlighet för oss att tjäna pengar på det här? Så att vi tycker att det är jättespännande och det är ju så vi vill jobba och vi är ju gärna med på det här, vad sa du, showroom för världen när det gäller nya innovationer. Även om vi är regionalt, precis. Även om vi är ett regionalt bolag så är det precis det vi kan hjälpa till att göra. Precis. Tiden har sprungit ifrån oss. Politikerna där borta, låter det här som någonting? Kommer vi ha Dans elskenor runt så att bussarna i centrum kan köra på dem inom några år? Vi utgår från att vi börjar i Lund och att det här blir en sån succé att vi har en modell för övriga Sverige och sen gärna världen. Det ska bli jättespännande att följa testet. Så får vi se om det kan skalas upp och bli verklighet precis som säger ni nu och så går ni och köper av Wahlström istället. Ja, men jag menar, det är ju, i Lund bygger vi den första staden som bygger modern spårväg som inte har haft spårväg tidigare. En spårväg som är en förutsättning i vår nya moderna utbyggnad med Brunnshög, hjärtat i Brunnshög. Men samtidigt har vi ju fått diskussioner bland kommuninvånarna och haft diskussionen själva för all del. Men vänta här nu, vi får en spårväg, men den tar ju inte alla lundabor. Den gagnar inte hela Lunds kollektivtrafik. Så det här handlar ju också om att vi väldigt tydligt för oss att vi behöver ta vårt ansvar. Hela Lunds kollektivtrafik har vi förutsatt och ska bli eldriven så småningom. Utmärkt. Och det här är en bra väg dit. Och så spännande hur det hänger ihop då, för vi kommer ju att värma upp de här hållplatserna och spårvägen med den här restvärmen. Så att... Just det. Alla goda krafter jobbar tillsammans här i framtiden också, hoppas jag. Och därmed är vår tid ute, tyvärr. Ja. Tack så mycket, panelen. Tack. Tack för er som har tittat på oss här och på nätet.